Han gör också en liten... Titta! Åh gud, vad är det där? Åh jävlar vad han är bergärsdag. Den här är ju en... Nej, vem slår mig? Men det är ju för fan en, ett litet tempel under vattnet. Ett tempel? Ett tempel under vattnet. Det är... Vad gör du? Nej. Är du helt sjuk? Minecraft dag 10 tror jag det är idag. Alltså så länge jag har spelat Minecraft. Det är helt sjukt. Och jag är tillbaks. Och Hampus är tillbaka. Har ni saknat mig eller? Efter popular demand. Idag ska jag nämligen besöka Hampus egna värld. Disclaimer, den här världen har jag bara byggt på i 10 dagar. Så det här är inte min stora värld jag byggt på sedan jag var barn. För den försvann när min dator brann upp i princip. Vad tråkigt. Här är jag nu, jag har ingenting. Är det här till mig? Kolla, det där är spawnplatsen. Lycka till. Aha, det här är alltså koordinaterna. Ja. Shit, vad är det, du är inte här alltså. Nej, alltså man kommer till spånplatsen och du behöver ju hjälp för att faktiskt hitta den plats jag valde att bygga mitt hus. Ja. Så då tänkte jag bygger någonting där människorna spånar. Hur långt ifrån din by är jag? Det är några 1000 blocks. Oj då. Jag är på minus 78, jag ska till 1977. Skojar du med mig? Det är ju svinlångt. Jag är ju, alltså jag är absolut på väg. Det kan jag ju säga. Jag måste hitta dig i min värld först. Hej, fan snö! Det är klart det är snö. Varför är det klart det är snö? Jag har inte haft någon snö i min värld. Vadå, har du inte upptäckt snö än? Jag har inte stött på någon snö. Jag har haft min skog som du brände ner. Jag har planterat en ny skog nu dock. Vadå, har du bränt ner mitt hus? Ditt hus är borta. Vad säger du? Jag rev ditt hus. Nej, vad fan säger du? Har du rivit mitt hus? Ja, men vad fan, jag kunde inte vara där. Alltså, det var ju vägen för mina... Men är du sjuk? Nej, jag ville bara ha space. One eternity later. Här är jag. Här är du! Vad har hänt med dina kläder, Hampus? Vadå? Du har original skin på dig. Varför har du det? Vadå original skin? Nej, jag har mitt skin. Varför är du på din? Är du där själv? Men här är du fan inte själv. Men jag ser ut en tysk tomte. Vad fan är det där för? Varför har du de här kläderna? Peter Pan, men, för fan. Nej, men Robert Ponta. Vad fan är det här? Det här är ju helt jävla fel. Det måste bli ett knas när vi joinade världen. Ja, det måste bli ett tag. Du får vara så nu. Det får bara... Välkomna till träsket. Här kan man hitta mushrooms. Har du sett dem? Mushrooms? Det är cool som det växer svamp på. Ja, här borta bor jag. Där borta kan du se min lilla by. Är det här ditt hem? Det är min by där borta. Huset, by? Du har en hel by? Nej, inte by, men några hus. Här kan du se min lilla hus. Du ser att du ryker i skorstenen. Oj, oj, oj. Jag vill ha en runt. Vill ha en runt? Visa mig. Nej, men vad skoj. Du har ju fått se ett mitt palats som jag bor i. Så att det har jag ju. Jag är... Ja, men här är min båtgenerator. Så vill man åka båt, då trycker man på knappen. Båt! Är okej? Visst, men det var väl lite coolt, kom igen. Ja, ja, absolut, absolut, nu ror jag iväg. Nej, men jag åker inte iväg, vad fan. Jag har ett fiskespö. Vad är det, ett fiskespö? Oj! Gistanes! Det här är också väldigt tyskt, Hampus. Det har någonting på tysk arkitektur, känner jag. Jag gillar tysk arkitektur. Ja, här är poolen, ja. Ja, en liten pool, va? Titta, vad kan jag säga då? Där kan man vara, då. Ska man fiska settis? Det här kan jag ju också bygga, det här borde jag ju bygga. Ja, jag fiskar dig med mitt fiskespö. Vad sker? Hej, ström. Ja, väldigt tydligt. Det är du. Väldigt tydligt. Är det matlådan? Ja, jag är hungrig faktiskt. Är det matlåda här? Det är lite mat. Jag har kokat lite. Vad mycket får jag ta? Jag tar gäster, allt. Vet du. Jag förbereder för mina gäster. Jag tar liksom hand om dem och inte... Då tog jag din beef. Rent svin. Hur mycket tog du? Vad, jag tog 7. Du tog 7 beef? 8 totalt. Du är snorsk. Vad finns här i den? Det är mitt sovrum. Ja, okej, du ska få visa runt. Jag stannar här i trappen. Ja, men nu. Här är det var ditt kök, antar jag. Ja, det är ish. Här uppe är mitt lilla bibliotek och fireplace, myshörna, en liten blomkruka och såklart en liten klocka. Vad är blomkruka? Bibliotek? Hur gör man böcker? är det en redovisning du har här? Det ser ut som sådana pärmar. Men det är papper, jag har exakt min bokföring. Alltså, kolla inte den. Typ. Går vi neråt? Ja, det är bara... Vad gör du? Ja, okay. Välkommen ner i min källare. Yeah, där man, här är alla mina saker sorterat upp efter kategori på skyltarna. Det här, du har sagt med bilder. Ja. Kan man ha det? Nej. Nej. Det kan man inte. Tungt. Helt omöjligt. Ja, det kan du. Jag satt en köttbit här nu. Ja, men ja, du kan få ta lite saker ur den här så kan du. Jävlar vad du har prylar. Du kan ta lite här så har du någonting på dig så du över. Jag tar diamonds här, vet jag. Du tar diamonds. Ja, du hade 2. Det här är en skattkista liksom, så den rör du fan inte. Nej, okej. Men det är diamanter och grejer.
Vänta, va? Vadå? Din lilla jävel. Alltså jag ska... Okej, okay, jag lägger tillbaka då. Jag ska inte skälla på dig. Okej, okay, gruvan. Gruvan. Vad finns det i gruvan? Ja, i gruvan. Är det din sex dungeon här nere? Nej, inte. Vad är det här? Det är mitt tunnelbanesystem. Mine? Ja, jag trycker på knappen ovanför mine. Då kommer en liten kart. Oj. Sätt dig i karten. Högerklicka. Nej, men vad? Jag är på väg. Jag kommer. Jävlar vad djupt. Njut nu av den här åktur. Det här är Liseberg förstås. Gistanes. Herre min. Så här har det excavatats. Hur var det du bodde? Jag är bra, tack. Jag är mycket. Oh jävlar, jag var precis inne i ditt huvud. Vad såg du? Ja, ditt ansikte inifrån, det var konstigt. Det stod i vägen, jag puttade på. Oh hejo. Oh fuck you! Nej. Nej. Ja, det är monsters nearby. Nej, det är bara ut och slaya. Ja, jag kan ju inte gå ut för att dör jag så är jag ju tillbaka på... Ja, det är fan sant. Ja, men jag kan titta på från fönstret. Ja, om vill. Gör det du, så går jag ut och slayar lite här. Ja, det är en creeper i vattnet. Nej, det är en skeleton. Oh. Var är du någonstans nu? Jag är precis utanför, det är ett skeleton borta. Kom. Vad är det för pyramid som är här? Ja, men vi har inte kommit dit, okay, det var du kan inte gå förväg i visningen. Nej, förlåt, jag ska gå tillbaka till huset. Gå in i huset. Ja, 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 ja. Har vi spindlar på taket, tror du? Där är en spindel här, den tittar precis in genom fönstret. Där! Där är ditt snösk! Det där är min säng. Vad är det, din säng? Du har en pil i benet! Vänta, varför har skelettet en enchantad pilbåge? Va? Vart ser du det? Den är här. Vad under trädet. Har den en enchantad pilbåge? Kan ja. De ha det? Det visste jag inte ens. Nej, nu dör jag. Fuck! Där! Där är ditt snösk! Du ska inte ha något jävla enchantad här inte. Snyggt. Tryck inte på knappen. Va? Tryck inte på knappen, ställer. Vad händer om jag trycker på knappen? Du kan inte trycka på en knapp som det står inte... Tryckte du på knappen? Jag tryckte på knappen. Vad händer? Är du dum i huvudet? Ladan. Ladan! Här var det jävlar i det. Hur fan har du fått tag på allt det här? Jag har byggt... follor och sen har jag lockat in dem med vete och annat smått och gott. Vad är det här för? Kan jag göra en sån här? Ja, ser du den där jäveln? Den här verkar helt tokig. Vet du vad det här var? Det var min kycklinghörna. Rävjäveln kom och åt upp alla. Hur får du tag på alla grisar? Parar de sig? Ja, man kan få dem att börja para sig så de får barn. Och så, ja. De badar nu, du tycker inte de behöver lite mer vatten? Om jag lämnar dig öppet här, kan de ut då? Ja, det är klart att går ut, du kan inte lämna... Nej, men nu... En gris måste runda. Döda honom. Nej! Vi måste... Du kan inte döda grisen! Det är klart vi kan. Ja, snacka, titta som de tittar nu bara, vad gör du? Ja, där kommer den tyska kvinnan. Döda grisen. Jag är ingen tysk kvinna, mitt skin ser normalt ut för mig. Ja, men inte för mig. Jävlar vad det brinner här borta. Det är då mitt netherhus. Ditt netherhus? Netherhus, ja. Okej, okay, var hamnar jag? Nu har jag ju ingen rustning eller något sånt skit. Nej, men ingen fara. Jag har byggt ett hus i nether. Gaston kan inte ta cobblestone, tror jag. What? Så här är en liten tågstation inuti nether. Om du vill ta dig till någon annan plats i den verkliga världen. Och så hoppar du in med högerklick och så trycker på knappen kronk. Vad fan är... Ah! Oh my lord. Nej, helt... Det är tokigt, Hampus. Vad är allt detta? Jag har ju inte hittat en djungel än. Det är ju det. Jag har hittat lite djungelträd, men inte en ordentlig djungel. Ah, okej. Okay. Nu är det fan äventyr. Nu är det äventyr. Nu ska vi upptäcka det. Vi borde döda två. Här är massa skelett. Ja, ah, nice. Ska vi döda ett skelett var? Ett skelett var? Nej, jag dör. Nej! Ja, du dödade inte den jävla... Är du död? Nej, jag håller på att äta mig upp. Jag ska hjälpa dig, Hampus! Jag ska rädda dig! Var är den fuckon? Du! Nej! Jag kommer dö! Ja, det kommer jag också. Jag har typ eget liv. Jag har två hjärtan. Nej! Är du död nu? Nej! Fan, jag också. Skit. Nu är vi hemma i ditt hus igen! Ja, det är väl typ. Nu förlorar vi alla våra diamond-grejer. Vad sägs om vattenvärd? Nej, mina diamond-grejer! Vi skulle inte rädda dina gamla saker. Äh. Visa, men vi tar väl vattenvärden då. Vattenvärden. In i vattenvärden. Vattenvärden. Ja, då är det byggt en liten... En trapez här, för så man kan ta sig ner. Det blir fint. Vad du sett, porten öppnar sig upp i luften. Ja, den blev bara mitt uppe ingenstans. Jag var tvungen att bygga någonting. Vilket jävla helvete att ramla ut här. Ja, det var... Jag hade tack och lov väldigt mycket trä med mig. Ska vi ta en båt eller? Ja. Jag har ju lagt i ordning två här. Hopp i. Nu blir det äventyr. Vad ska vi nu då? Var är du någonstans? Jag har redan tappat båten. Jag är bakom dig.
Ja, det var. Hej, vad fan sköldpaddor, Hampus? Sköldpaddor, va? De är strandade, eller? Det är kanske en solare, jag vet inte. Jag hoppar ju bara ta en titt på dem. Jag vet, jag tycker om att döda dem. Nej. Hej, jag hjälpte dem ner i vattnet. Du hjälpte dem ner i vattnet? Ja. Med svärdet? Ja. Varför jag får upp? Titta på mig. Hur blev det så här? Ja. Hur blev jag full med pilar? När hände det? Kolla. Vad är det nu? Vad är det för något? Det här är något sjukt. Det är ju svampö. Vad är det här? Det är flugsvampar. Vad är det, flugsvamp? Nej, jag vet. Är det här är en... Vad är detta för något? Det här är ju en mushroomö. Det är ju korna jag pratar om. Det är de här mushrooms. Va? Korna som har svamp på sig som jag pratar om. Ja. Kolla på dem. Oh my goodness. Vet du, det här måste jag titta på. Så här. Vad i hela världen? I hela... Alltså tänk om man skulle börja spelet på en sån här plats. Då hade man ju bara, nej du. Det här är inget spel för mig. Hur växer svamp så bara? Men det är stora svampar. Men varför finns det? Jag ser typ något som ett litet hus där borta. Va? Alltså det är inte på denna ön dock, tror jag. Eller jo, det är det. Det är på slutet av svampen. Eller är inte det ett hus? Oj, det är ett hus där. Det är som en ruin. Vi springer. Rullfart! Har du mat? Jag har 16 pork. 16? Ja. Men du har ju tyckt av mig hela tiden. Nu han måste ta med sig proviant. Vad är det här? Ditt svamphus! Vad är det här? Vad fasen är det här? Här är också en liten... Titta! Åh gud, vad är det där? Åh jävlar vad här är bergajstock. Den här är ju en... Nej, vem slår mig? Men det är ju för fan en, ett litet tempel under vattnet. Ett tempel? Det är ett tempel under vattnet. Åh jävlar, vad är det där? Åh du, gud vad coolt du simmar. Åh, du behöver luft, Tim. Du behöver luft. Oj, oj. Du behöver luft. Fuck. Tack. Simma uppåt. Ah, jag simmar uppåt. Okej. Vi gör en luftficka. Ja, det måste vi göra. Det gör man det. Jag har lite sten. Man gräver väldigt luft. Långsamt under... Luft, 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 luft. Oj, fuck. Jag har bara en bubbla. Men upp med dig då. Ja, jag är Simon. Simon. Ah, okej. Okay. Kan jag så bygga för här om, jag, om man bygger... Nu här borde det bli en luftbubbla tycker man. Men det blir det inte. Nu är en luftbubbla här. Upp här. Åh, oh, luft. Nej, jag är utanför. Jag måste upp till ytan. Nu är en luftbubbla här. Det lyser här. Ja, vad är det, vad här? Är det här? Vad är detta för något? Vad är det för sjukt block? Ta den du. Vad är det för något? Jag är i vägen. Ja, lite. Vad är det? New recipe unlocked. Oj. Vad fick du? Jag vet inte, jag ska kolla. Det är så mycket som prismarine crystals. Det här är helt nytt för mig. Är det så? Ja, men jag har ingen aning om vad det här var. Men jag kan inte simma så jag kommer fan dö. Men kom upp hit igen. Vad är det? Vad är det här? Uppe på ön. Du är på ön? Ja, den här ruinön. Varför är det här? Varför är det magmakuber här? Det är för att svampkorna ska ha någonting och... värma sig vid. Vad äter de? Svamp, I guess. Borde man liksom bara gräva sig rakt här i en kista, du? Nej. Hur då? Vad är det i det? Ja, det är inte så mycket kul. En guldhjälm? Nej, en guldhjälm. Sätt den på huvudet, Simon. Kål, här. Runt och kött, en yxa. Är du inne i templet igen? Ja. Vad gör du här? Jag försöker ju ta reda på om det finns något mer kul här. Jag tänkte att man kanske kunde komma någonstans, men det så verkar det inte fallet vara. Kolla delfinerna. Vad fan är delfinerna? Här, titta dit. Ser du? Jag ser något. Är det där en delfin? Det är en delfin som hoppar. Jag ska simma bort dem. Oj, det är en sån här zombie under vattnet igen. Vad har han i handen? Ser du det? Vad är han har? Jag vet inte. Det är ett skevt. Det är ett snett. Vad är det för skevt? Vad är han har? Jag vill ha det. Ett fiskespö. Ja, det är det nu. Det är en gammal fiskare. Han kanske har drunknat här. Ja, antagligen. Delfinerna räddar inte honom. Simon. Jag laddar dem. Jag ser vart han har drunknat. Oh my goodness. Det är ett skepp. Är det ett skepp? Men nu ska jag plundra. Nej! Min dator håller på att dö. Ladda det. Shit. Nej! Åh, nej! Ström! Jag ser en till... Det är en kista. Ja. Oh. Det är enchantade grejer nu. Jag kommer upp till ytan. Jag hör ljud. Vad hör du för ljud? Ja, det är ju en sköldpadda här som ligger där. Ja, men det är ju också något sånt. Jag har en leather cap. Blast protection 2. Varför får du alla coola grejer? Ja, för att jag är snabb. Vad var det här andra? Vad är det här för någonting? Poisonous potatoes? Testa. Blir jag ett sjuk med att äta den? Jag vet inte. Antagligen. Jag tänker att äta den då. Ja, en annan sailor här. En sailor? Ja, det är en annan zombie. Hela den. Okay. Jag vill utforska en till. Vad är fan det som händer här nu? Vadå? Titta vad som händer! Titta vad som händer! Vårt skepp! Vad är det här? Vad är det här? Vårt skepp? Man kan ju inte sitta i vårt båt. Ja, där är den.
Ah, herregud. Alltså jag har folk som plankar. Alltså det. Jag vill upptäcka en till ö. Okej. Okay. Sista här nu. Kolla den ö. Oj jävlar. Det är dock en fuckloads med monster. Oj Jesus. Vad fan är det som händer här? Det är en monsterö. Ja, men jag har ändå mitt. Oj nu är jag på fel håll. Oj jävlar. Åh herregud. Det var inte lite monster du. Åh satan vad smittar. Nej. Jag dör. Men är du död nu? Nej, men kom och hjälp mig! Jag försöker, jag kommer inte ur min båtjävel! Oh my goodness! Nej! Vad är det jag ska? Det här kommer inte klara, är du död igen? Jag är död! Nej! Du är en monsterö! Nej, men jag kan springa! Hjälp mig! Slenderman! Nej! Ja, men vad fan. Alltså, jag orkar inte. Ja, all pork, all diamantsvärdet. Allt är borta. Alltså jag är nöjd ändå, vi har utforskat. Jag fick inte med mig någonting av det vi hade hem. Jag vill ha med mig de här coola grejerna och sätta upp sådana lampor. Jag vill ha mitt tyska mansion att stråla. Jag förstår det, jag förstår att det var så tråkigt. Alltså det är så jävla tråkigt, det är liksom det är... Vad gör du? Nej. Är du helt sjuk? Ditt lilla sådvärtig. Ditt sådvärtig. Jag tänker spare det här. Jag spånar vid originalplatsen. För min säng brann upp. Va? Min säng brann upp. Jag tar mig inte dit. Jag ser. Du kan bara titta på. Ja, jag kan lämna det här andra. Jag lämnar din son. Och din lada. Jag kan inte döda djuren, Hampus. Så de får inte bara. Titta vad det brinner fint. Vad gör du? Mitt hus! Ja, det är... Mitt ja, men det är nästan borta nu. Det är... Du har inte bytt på det så länge. Jag tittar gärna. Det är okej. Hampus klarar sig. Det kommer att gå fint för Hampus ändå. Jag kan dö också om du vill. Så kan jag komma till dig. Åh, gud. Så, nu kommer jag till dig. Så. Nej, din säng är kvar! Vad är min säng kvar? Yes! Jag fick sängen med mig. Ja, men det var ju bra. Jag på Hampus Edström. Tack så mycket för att titta. Jag försökte vinna vad rolig. Om ni gjorde det kanske vi säger en video till. Jag har inte utvärt stycket till det här. Då är det Hampus. Oj.